Då har det blivit dags för oss att gå vidare i programmet. Många som arbetar i naturen var innan pandemin vana vid att kunna arbeta ostört. Man hade ju kunnat tro att biologer och naturvårdare skulle vara fredade i den här tiden. Men för vissa har det blivit precis tvärtom. Ja, se på. Mossan växer ju på södra sidan och inte på norra. Det här måste jag... Nu ska vi se om man kan... Det är ju intressant, jag måste ta med något hem. Va? Varför har du ingen munskydd på det för? Ja men... Vad fan har jag hållit på med? Vi är ju i Tyresta, vi är ju 2 mil från civilisationen. Har du andats på det där? Ja. Också? Men jag råkar vara naturvårdare. Det här är mitt kontor. Vad gör du här? App. Du? Mm. Har du spritat händerna eller? Ja, men... Ja, det har jag nog. Du, har du barn? Har du det? Ja, jag har barn. Du, tänk om lilla tofsan här går runt och slickar på den där tallen. Ha? Så har du smetat in din jävla bronkit och hepatit C och covid och allt vad fan det heter. Ja. Du dödar barnen genom att hålla på andas på den där tallen så där som du gör. Spritta händerna. Oansvarigt. Det var det. Ha? Kolla. Men hörni. Va? Tänk om allt bara är skitsnack. Va? Tänk om allt bara är bluff. Att de bara ljuger hela skiten. Va? De ljuger om hela skiten. Va? Tänk om det är så. Har du tänkt på det va? Avstånd! Håll avstånd! En fullvuxen, en mellan mannarna. Wow. Så, okay. Flytta på er. Kolla. Nu springer han. Ser du? Ska vi gå och ta en smoothie? Spenat och ingefära. Ja, nu drar vi till söder. Usch. Skogen är stor. Hoppas att det finns plats för alla. Nu har det blivit dags för utställning, mingel och därigenom också en liten paus. Om du trycker på den röda knappen nu, anslut till mingelrum, så kommer du till ett annat rum där du med hjälp av mikrofon och video kan prata med andra deltagare. För att sedan återgå till huvudrummet, då trycker du på den röda knappen tillbaka till huvudsalen. Där finns också om du trycker på utställningsknappen så finns det alltså 2 stycken olika utställningar. Bland annat med en nyutkommen bok, Nationalnyckeln. Bokverket, årets bok, är om nakensnäckor. Där kan du se till exempel bland annat nässelkapslar och krypsulor. Det är riktigt tungvrickarord, så det gäller att ha tungan i god kondition. Vi har också personer från Artdatabanken som finns på plats i det digitala utställningsrummet för att kunna svara på frågor och berätta mer om utställningen. Så välkommen in där och passa också på att resa på dig lite grann. Kanske att du bara tittar ut genom fönstret och fixerar blicken långt bort i fjärran. Gör lite vad du vill så ses vi igen här 10:50.